Här har vi Tom Eriksson. Ja, det är ingen Tom ljud. Eriksson. Det är då ingen ljud där. Jo du, det kan jag tala om för dig. Det är det. Det är ljud. Alltså jag håller på filmen. Det är fin kamera också. Lägg av. Nej. Jo. Då stannar jag. Ja, hur är läget med Tommy då? Nej, det är bra. Det är bra? Ja. Mm-hmm. Nej, jag trodde att det var en fin kamera. Ska jag vara obehaglig och fortsätta filma här? Nej, nu får du ta bort det där. Det går ju inte bara så här, det fattar du. Vi måste ju träna. Okej. Ja, kör. Nej, jag kommer inte på något. Kör den där boogie-woogien.